Hej och välkommen till vlogg dagen. Jag slutar skolan på alltså torsdag och jag lägger upp den här på fredag som alla andra gör. Så nu känner jag mig väldigt stressad. Jag åt frukost lite för lång tid för att jag börjar skolan. Jag har inte väl hållit med så måste jag åka dit också. Så jag är lite stressad nu. Men jag vill bara säga att vloggarna som jag kommer göra två stycken. Tre stycken kommer jag göra. De kommer jag nog redigera med mitt gamla program, alltså Windows Movie Maker. För att jag vill ha snabbspolning i vloggen för att jag tycker det är ganska kul att ha. Och då så kan inte jag ha det med mitt nya program för då kan jag inte lära upp videon för att jag kan inte redigera för att datorn och det är så lite hastighet, en snabb hastighet så bara så att ni vet det att den kommer inte vara lika som kommer inte vara lika proffsiga som den här vanliga virusen. Jag vill bara informera om det. Och kommentera i kommentaren om ni vill ha en till en uppdaterad där jag visar mig sätta i och tar ut linserna. Den är ju väldigt omtyckt just om ni vill ha en till. Kommentera i kommentarsfältet. Jag måste göra. Och nu hinner jag snabbt upp på kameran. Sminka mig såklart. Jag brukar ta med men idag så är jag inte det. Jag filmar med min gamla kamera. Den där handbike-kamera från Sony. Så därför är det inte så bra kvalitet. Det är liksom, den är min vlogkamera. Så jag vill liksom inte gå runt med min stora Canon-kamera. Den är jättestor. Jag går runt med den och vloggar liksom. Det går inte riktigt. Som ni vet det. Så det är därför liksom det är lite dåliga kvällar. Planen idag är typ ja, jag ska gå i skolan till klockan 12 och då är jag efter det så är jullov, eller inte till klockan 12 utan 11:30. Och gud det här blev filat idag just nu. Planen idag är att jag ska gå i skolan då, som jag sa till om 11:30 och så ska jag sen till stan för att jag ska till tandläkaren. Och nej jag ska inte få tandställning och sånt där, jag ska bara till tandläkaren. Jag ska fråga om jag ska få tandställning eller inte. Och jag vill riktigt inte få det för att det är helt liksom att det gör ont och sånt. Jag ser då och jag säger såklart till er om jag ska få det eller inte. Så ni blir informerade. Och efter det ska jag typ mamma vill typ ja men skulle utgöra några ärenden på tandläkaren. Vill utgöra några ärenden eller vi kanske inte ska göra det, vi får se. Annars kan vi bara hem. Så måste vi slå in paket med julklappar för att ha tagit in någon. Men vissa är ju flera inslagna på butikerna. Och sen så kommer en kompis hit. Och ska sova över så ska vi vara imorgon också. Så det är min plan för idag. Men nu måste jag verkligen gå tror jag. Japp, jag måste gå. Hej då. Jullov och jag har varit hos tandläkaren och vi ska till mormor nu och så ska vi handla men så måste jag köpa mat men nu har jag fått lov jullov. Det är skönt, riktigt, riktigt skönt. Så nu ringer skolan imorgon, det känns jättebra och så tar
Jag är hemma, jag står i mitt rum. Jag har ingen skola imorgon. Det är jullov. Och jag tycker det är jätteskönt. Jag tycker liksom, det är så jobbigt att gå upp så tidigt varje dag. Liksom, vi börjar liksom inte direkt mycket någon dag senare. Utan vi börjar, sen vi börjar. Det är 7:45. Så liksom, vi börjar direkt inte tidigare någon dag. Nu så måste jag redigera och försöka få upp en video idag. Och så måste jag också slå in paketen, eller om mamma får hjälpa mig för jag inte kan slå in paket själv. De paketen jag inte har slått in, ska försöka slå in idag. Det blev min kalender. Och detta fick jag. Jag gissar på att det är sån här, ja, här ser vi. Makeup remover. Nej, det var nagelbortal. Hoppades på sminkborttagning. Jag har fått 2 stycken såhär dukar, eller vad man ska säga att det är. Och det tycker jag är jättebra att få. Om man liksom tänker den, då kan du liksom bara ta bort i smink när du är hemma liksom. I ditt rum liksom. Du måste inte gå till badrummet. Det är ju skönt. För vem pallar? Men nu mot datorn. Nu håller jag på att redigera videon som ska komma upp när jag spelar in det här. Och jag är snart klar. Jag tror att videon kommer kunna komma upp. Yes. Jag laddar över till den här som jag sa. Och då nu så började jag så här testa exportera igen. Och det funkade. Eller jag har börjat exportera och det har inte blivit något fel liksom. Innan jag exporterade videon innan så hade jag 98% kvar. Eller jag hade 98% utrymme, alltså 2% kvar. Och nu har jag 80, alltså 20% kvar. Och nu funkar det så. Det var nog bara att minnet var väldigt, väldigt full. Så att det var det som var problemet. Så förhoppningsvis så kanske jag kan göra vloggarna på detta redigeringsprogrammet också. Och så slipper jag använda Windows Movie Maker. Men jag vill liksom bara låta det försvinna. Ja, men jag är i alla fall jätteglad att det funkar, för jag vill verkligen lägga upp en video idag, för att jag vill inte lägga upp video måndag, tisdag, onsdag, så vill jag ändå lägga upp en video torsdag, för jag liksom, först tänkte jag att jag skulle lägga upp varje dag på veckan, men sen bara när jag väntade till skolan så fick jag också franska glosor, fast vi hade inte dem, men ändå, och då bara nej, jag kommer inte hinna liksom, tänkte liksom det är skola liksom, så tänkte jag, ja men torsdag och fredag och lördag kan jag lägga upp, för att på torsdag liksom slutet av skolan väldigt tidigt och sen ja, man är dag gärna så är jag inte skola och får göra sånt, så kan jag ju säkert lösa det. Men jag ska kanske gå på någon träning på julafton. Det var någon sån här, jag vet inte om ni vet vem det är, men ni kanske inte är gymnaster och vet ni vem detta är, men i svenska landslaget är det en kille som heter Didde som går där. Och han började i mitt gymnastiklag, eller inte mitt gymnastiklag utan min gymnastikförening. Och det var liksom där han blev så duktig som han är idag. Och han ska komma och kolla en träning på julafton, och jag har inte sett han på flera år. Och jag tycker det är kul när han är där liksom, och liksom att det är en tränare i landslaget ska komma till träning, tycker jag är jättekul.
Jag får se om jag kommer. Som att det är på självaste julafton så är jag inte jättesäker. Men jag tror att jag kommer. Men jag är inte säker. I don't know. Om det bara ska vara en vanlig träning skulle jag inte gått. Men nu är det så här en speciell träning. Så då kanske jag går. Ja, nu vet ni hur det är planerat. Nu så håller jag på och redigerar den här vloggen som ni kollar på nu. Och jag kommer filma detta med Pineapple. Det funkar nu. Så det är ju bra. Och förlåt att det blir väldigt mycket så här prat i den här videon. Men jag behöver inte prata ut. Jag har inte pratat ut på länge nu. Jag har inte gjort någon vlogg på länge. Så att jag hoppas inte att ni gör någonting. Men jag har liksom inte gjort något speciellt idag som jag har till stan. Om att i skolan, men jag filmar inte i skolan, det gör jag inte. Och sen har jag varit hemma. Sen kommer en kompis. Och då kommer jag filma lite. Men den här kompisen, hon får inte vara med på kamera. Så att jag kommer inte filma henne, men jag kan ju ändå filma lite så här vad vi gör. Liksom. Jag kommer inte fokusera på henne, utan det kommer jag fokusera på mig och vad vi gör. Kompisen har kommit för inte länge sedan och klockan är 12:00. Det är nästa dag. Jag glömde att filma. Men strunt i det, för att jag har ändå jättemycket material. Men vi tänker inte sova riktigt än. Nu tänker hon göra typ ett IQ-test. Oj, det tar sitta en halvtimme, typ 45 minuter. Jag kommer typ somna igen. Ja, kan man det? Men för det vi har gjort är att spela in en video. Förlåt om jag såg min. Jag kan somma ut. Det är så kul att bara somma in så här på ditt ansikte. Jag testar det. Förlåt, dina föräldrar sov, eller hur? Ja. Och sen har vi typ bara spelat och sovit mist och så har vi gått på film liksom och ja. Vilken film var det? Teen Spirit. Och sen så började vi kolla på förtalet av Make It or Break It och göra så klart hela serien. Men den finns inte på Netflix, jag har inte kunnat se om den. Eller finns inte längre på Netflix. Det ska jag nog börja se om den. Och där finns ett svenskt undertext, men vem bryr sig? Jag vill se om den, för jag tycker den är just... För ni som behöver bra serier rekommenderar jag Make It or Break It. Fast det vill säga så, om ni inte är gymnast kanske det är så kul, men jag tror ändå att ni gillar en gymnast, för det handlar om gymnastik. Ja, nu ska vi gå och lägga oss, eller vi ligger och ska sova. Typ över halv två med det. Ja, tänkte. Så jag hoppas att ni gillar den här vloggen. Och jag hoppas att ni kollar på nästa vlogg som kommer upp imorgon. Och prenumerera på mig som vanligt. Och gillar videon. Nu vet jag inte vad jag ska säga för jag är så trött efter skoldagen, men kommentera. Jag hoppas att ni kollar på min nästa video. Hej då.